Hjärtligt välkomna för Oravais historiska förening önskar er till Oravais och den historiska platsen, nämligen här stod slaget mellan de svenska, finska trupperna och ryssarna 1808, 14 september. Det här var ett avgörande slag för Finlands historia. I och med att vi förlorade här i Oravais och så tappar vi den gemenskap som vi har haft med Sverige i över 600 år. Så 1809, när kriget var klart, så blev vi finländare till ryssar i över 100 år. Här på den här platsen så har vi mycket att bjuda på. Till exempel, bara 2 kilometer härifrån så finns historiska platser. Wilhelm von Schwerins bro där förpoststriderna stod. Självaste slagfältet. En minnesstod som restes 1897. Lotta Svärdsten som har gett upphov till Lottarörelsen. Förebild åtminstone. I övrigt så har vi också lite modernare saker. Nämligen Fänrikstål Center. Det betyder där finns ett officersboställe med utställningar. Man kan få mat åt sig där ifall man är intresserad av historiska måltider. Och nu under sommartiden så har vi dessutom öppet ett café. Fribostället så har också några andra byggnader runt omkring sig. Bland annat en rökbastu, lider och andra olika byggnader. Dessutom har jag också byggt ett soldator som ska göra att vi ser skillnaden på officerens och soldatens liv. Ute på fältet så kanske ni såg när ni kom körande förbi just har vi satt upp några fanor med de regementen som fanns på plats. Både ryska regementen och svenska regementen. Så bästa besökare, hjärtligt välkomna till Oravais. Ta och stoppa här och ge dig lite historia för den här gången.